Här har vi en film om Jonsson och Johansson Profiler AB. Det var ju namnet på vårt första uppstartningsbolag. Och här är en av tidningsartiklarna. 35 personer får jobb i pressverk i Åseda. Det var i januari. I Åseda planeras etablering av en ny industri, nämligen ett pressverk för tillverkning av aluminiumprofiler. Åseda får 35 nya jobb för 4-5 miljoner kronor var en annan rubrik. Ja, vi fick ju mycket fin publicitet utav Vetlanda-Posten. Gnosjöanda Uppvidinge står det. Därför satsar de på Åseda. I 25 år sedan, drygt till och med. Och Lillgatan, ja där hyrde vi in oss i en lägenhet på 2 rum. Och här ser ni gjuteriet som man trodde till en början skulle räcka för våra behov. Och tanken var att det skulle då anpassas för att kunna rymma både en press och en analiseringsanläggning. Men vi kom snart fram till att det var liksom för dyrt och sen skulle det begränsa framtida expansionsmöjligheter. Dessutom var det ju så att vår anläggning var i rätt stort behov av vatten och närheten till Badebodaån och så där. Sjönkollen ansågs vara en fördel. Här har vi april 1980. Kommunstyrelsen godkände ärendet och vi drog igång ett miljöskyddsärende i juni 1980. Och sen var det krångel med myndigheterna. Det var ju en del som ansåg att det här genom att vi konkurrensen med Sapa skulle inte medföra nya jobb utan färre jobb. Och det här var Arbetsmarknadsstyrelsens svar då när vi sökte stöd. Men kommunen och genom då Bo Jansson och Roland Nyberg, de hjälpte oss. Och så småningom så fick det här uppstartningsbolaget, övergick det då till ett större aktiebolag, Profilgruppen, som hade ett aktiekapital på 7 miljoner. Här har vi Stora vägen, Älghult-Åseda. Nedfarten till Åseda. Som det såg ut för 25 år sedan. Det ser ju likadant ut idag. Det har inte hänt mycket här inte. Här har vi järnvägsområdet, Järnvägsgatan. Och sen den där ladan som nu Gunnar Leban har byggt om eller förändrat. Och här har ni då vårt första kontor. Det var en barack som var uppställd på ängen där. Och det var väl så att in i den där kontorsbaracken. Ja, här håller vi på och planerar. Inge Svensson är med. Och Kutte ser ni där, slank kille på den tiden. Och sen så var det Båt AB, jag kommer inte ihåg vad han hette, som skulle hjälpa oss med vatten- och avloppsfrågorna. Här ser ni Lasse Johansson med telefonen i högsta hugg. Nu har vi alltså flyttat från Lillgatan till den här kontorsbaracken. Här vill ung Lasse med stora glasögon. Här har vi då Jan Lindroth och Lasse Larsson från Utvecklingsfonden. Lasse Larsson var ju en enorm stöttepelare och Jan Lindroth var också väldigt engagerad i alla frågor rörande tillsyn. Här är Lennart Svan. Tillstånd. Här är Lennart Svan som bygger en modell av fabriken. Och här är vi på fest ute i Tallkroken i vår sommarstuga. Med Kutte, Lennart Thomsson och Lasse ser vi där. Och Roland Nyberg och Bo Jansson och Georg Nimmerfjord och Jörgen Kaverén som var byggnadsingenjör på kommunen på den tiden. Hej på dig Lasse, skål på er allihop. Alla skålar, det här blev ju bra vet du.
Ja. Ja, det var ett fantastiskt team då. Varje motgång var en möjlighet. Inte minst tack vare alla de här killarna så blev det ju verklighet. Här är Nimmerfjord som alltså var byggnadschef och han var ju dessutom konsul för Barbados. En av de stora grabbarna i Åseda på den tiden. Flyttade sen till västkusten. Till Uddevalla tror jag som byggnadschef där. Ja, vad har ni i de glasen? Är det öl? Kutte vinkar lite. Ja. Och där ser ni undertecknad med stora gester, yviga gester. Ja. Lennart också inne i berättartagen här. Och se, där ligger en burk Trinans. Jag rökte ju pipa på den tiden. Hej på dig Roland. Du är pensionär som jag nu. Ja, nytt företag till Åseda. Här har ni kvartetten. Lennart Thomsson, Kutte, Lasse och jag. Här är en annan rubrik. Och som sagt. Det var ju mycket sapa som låg i bakgrunden när det gäller motståndet från offentligt håll. Va? Att de såg ju inte gärna att vi startade eller kom igång med det här företaget. Utan de utnyttjade de möjligheter som fanns och stoppa. Ja, det här var ju kanske det tuffaste. Det här att som ett av de första industriföretagen i Sverige testas eller prövas enligt koncessionsnämnden och de här nya miljölagarna som skulle komma att gälla. Vi lärde oss ju oerhört mycket på det, va? Men det var ju tufft för en liten grupp på 3-4 personer att ta tag i de här stora frågorna. Vi hade ju även där hyggligt bra stöd av regionen och framförallt då Länsstyrelsen och naturvårdsenheten där. Jaha, här har vi filmat av koncessionsnämndens möte, står det, måndag den 15 september. Ja, och då fick vi tydligen ett positivt besked. Det var ju välregisserad film det här. Och här är vi ute på den här nya industritomten Filen. Här har vi en stor entreprenadmaskin. Det var mycket massor som skulle flyttas runt där för att få det plant och för att få rätt förhållanden för den här tunga pressen. Här kommer Kutte gående. Hon är glad över att det händer lite konkret. Att det inte bara är en massa pappersarbete. Första året var ju mycket telefoner och papper. Nu small det ordentligt. Och igen small det. Fick vi med det på filmen också. Det var ju säkra killar den där som kör grävmaskiner. Mycket gräva. Här står Kutte och pratar med Lennart Svan, tror jag. Nej, de står där och borrar, killarna. Farbröderna.
Bra grundförhållanden kan man säga. Som sagt, man inte orkade vända papper mer och skriva förfrågningar och analysera offerter, så åkte vi hit och tittade på hur arbetet med tomten fortskred då. Det var ju så att uppgörelsen med kommunen var att de skulle ställa i ordning marken och resa de industrilokaler som vi behövde, och så skulle vi hyra det. Och vi skrev ett 5-årskontrakt, tror jag att jag minns, och efter de 5 åren så skulle vi köpa tillbaka anläggningen för restvärdet. Och så blev det ju faktiskt. Det kom ju att gå så pass utvecklas åt rätt håll företaget, så vi kunde ju lösa ut kommunen i det. Och där har vi George Thomas ifrån Minium Tool. Alltså några av våra vänner, eller ska vi kalla vårt nätverk, ställde ju upp som aktieägare, och det gjorde ju bland annat George Thomas. Men han var ju också då verktygsleverantör till Sapa, så han kom ju i en väldigt svår situation, därför att Sapa vägrade acceptera att han skulle ha en minoritetspost i profilgruppen och samtidigt leverera verktyg till dem. Så han fick ju ge upp sina leveranser till Sapa. Det var många sådana motsättningar på vägen. Där har vi T-elementbyggnaden, som vi också senare kom att köpa. T-element hade ju gjort innertakselement, och där har vi Kjell Rosén. Han förestod ju också, eller representerade en av de större ägarna i profilgruppen, för att det som hade hänt när det gällde aktieköp var att Ahlsell Profil hade gått in med 1 miljon kronor och kom att då bli den största ägaren utanför den här kvartetten. Och Kjell blev ju så småningom också ordförande i vår styrelse under många år. Ja, det är många som kommer att tycka det är kul att se den här filmen sen. Och kanske rätta mig också en del vad det gäller fakta som hämtar ur minnet. Och det är ju inte så bra alla gånger. Ja, det här var ju på sin tid då det största industriprojektet, inte bara i Kronoberg, utan det var det största privata industrietableringen i hela landet. Va? Så att det skrevs ju om profilgruppen inte bara lokalt utan även faktiskt på nationell nivå, även om det inte var så mycket så. Var man lite till mans förvånad över att det gick att etablera. När vi kom in i oktober, och här är då min almanacka. Det var ganska full. Vi fick inget statligt lån, står det. Och så, det får inte stoppa oss. Och här har vi Bo Jansson som tycker att regeringen agerar som brukspatroner. Ja. Här är Lasse igen. Leende. Och nu titta. Där kommer det stolpar upp. Nu börjar det hända saker. Nu kommer stommen här bit för bit. Kutte och Lasse vill visa att de stöttar projektet och pelaren. 25 år sedan. Drygt.
Fast just nu när jag sitter här i Wien och spelar in det här så är det ju faktiskt 25 år ganska exakt. Ja. Kommer ännu en pelare på plats. Lyfts ner i en holk. Jo, T-element gjorde då innertakselement efter en ganska smart konstruktion. Men tyvärr kom de användas utav ett lim då som kullstjälpte hela projektet och hela företaget. De hade någon myrsyra i limmet som efter en tid så började lukta. Ja, här har vi en lantmätare, eller på att säga. Väga in stolpen. Det här kommer ju att bli oerhört stabilt byggt och en av anledningarna till detta var ju att vi hade använt oss av samma konsulterande ingenjör som vi hade lärt oss att samarbeta med i Vetlanda, Inge Svensson, och han var känd för att göra allting bombsäkert. Kommer en takbjälke på plats här. Det är millimeterprecision som gäller. Duktiga killar. Perfekt passning. Oj, att de bara vågar, vet du. Inga livlinor, ingenting. Fast inte någon fick den där i huvudet. Och så gjuter vi sista så att pelaren står stabilt. Nybro cementgjuteri var det som levererade. Och det har de gjort många gånger sedan dess. Nu är det november 1980. Så här såg det ut då på industritomten. Snön hade fallit. Och mycket av stommen hade kommit upp. Men som ni ser fortfarande är det fint väder. Eller också är det att jag valt tillfället att filma när det har varit fint. Kommer takelementen på.
Ena elementet efter det andra kommer på plats som ett stort pussel. November 1980, vi lämnade ju Sapa vid årsskiftet, eller ja, kanske det var november 1979. Och sen i januari eller början på året 80 så tillkännagav vi officiellt utåt att vi skulle försöka att finansiera och starta upp ett pressverk. Och det är fantastiskt att som sagt knappt ett år senare så håller det på att förverkligas. Ett härligt byggväder. Det är nästan som du har en professionell fotograf. Titta, vem är detta? Jo, det är Annette, va? Ja, det är det. Hon var den första anställda tjejen. Guds dotter. Vad har vi för människor här? Jo, det var de som byggde anodiseringsanläggningen. Det är Leif Andersson, tror jag, med skägget. Och så Kutte. Här är det Christer Blom och Lennart och Jan Yngve och Lasse och Thomas Gunskog som smider planer för marknaden. Kul. Tänk att Thomas och Christer fortfarande är kvar. Det här är alltså i november 1980. Och då är det ju så att vi skulle inte börja och leverera och producera förrän till våren. Så vi var ju tidigt ute med marknadsföringen. Titta, där är gräddbullar. Här ser vi industritomten igen. Bygget ser ju nästan klart ut. 25 år har gått sedan de här bilderna togs. Nu är vi Kutte igen. Och Lennart Svan. December var det alltså. Och arbetet fortskrider med att bygga fabriken. Kommit lite mera snö. Här håller de på gjuter pressfundamentet, kan jag tänka mig. Nu är vi på kontoret. Annika är där och Jan Yngve. Och Mats Segerholm ser vi. Kutte.
Och där har vi Kent, som ju också var med från den allra första början. Här står Lennart och pratar med Lennart. Här var det mat på gång, tror jag. Skinka. Det är julbord. 1980. Här ser vi Marianne Thomson. Här tar man för sig av läckerheterna. Här är Hasse. Anettes man var med. Här ser vi igen. Här har vi Ann-Marie och Mats Egerholm och Lasse och Marianne Thomson och Inga och Ken. Lennart och Jan-Yngve. Ja, vi var ett gäng då. Alla njuter av. Hej Lennart. Hej, säger han. Ann-Marie. Här är Kent Singa. Och Roger finns med där också. Första gången. Och Mia.